Jaha du Viktor, hur kan vi sammanfatta den här matchen? Det är väl sur såklart. Man vill alltid avsluta innan uppehåll med vinst såklart. Men jag tycker vi kom ut hyfsat i första. Har ett par rejäla målchanser. Sätter dit den, får tvärt dit den. Andra tar de över lite. Vi har genomgången i matchen lite. De kommer ut för enkelt från deras zon. Så vi får titta fast dem i forechecken. Och därmed inga längre anfall. Tycker vi försöker ha en lite forcering i andra halvan av tredje. Men får tvärt dit den idag. Nej, det kändes som att ni dumpade väldigt mycket puck och backarna hann liksom få kontroll på den innan forwardsen hann checka fast pucken. Ja, men lite så. Sen så är de ju skickliga att ta sig ut, absolut. Vi brukar vara ändå starka på att vinna tillbaka puckarna där nere, tycker jag. Men nej, det var inte riktigt i stämme då faktiskt. Desperationen kommer med 5 minuter kvar och ser bilden helt annorlunda ut. Mm. Vad är det som gör att man kan... Det är alltid svårt att säga. De blir väl lite mer passiva också. Försöker försvara sin ledning och då får vi väl lite mer yta samtidigt som... Jag vet inte om det är någon automatisk spärr som kommer lite för sent från vår sida då som slår på. Så vi blir lite desperata lite för sent helt enkelt. Nästa match är den 5 januari. Hur ser er tid ut över nyår? Jag tror vi har ledigt nu 2 dagar. Och sen så har vi väl 3 träningspass, om jag är rätt, innan det är dags för om det är Skövde på onsdag. Ja, härligt. Tack för den här posten då. Tack så mycket.